Hur lär du? Bra. Vad gör du? Jag fixade, la lite hårolja i håret. Mm. För det bara står överallt för att jag precis duschat. Okej. Okay. Eller ja, jag har precis fixat ordning i håret. Och nu ska jag göra pannkakor till barnen. Gött! Ja. Du sa någonting om något nytt recept. Ja, på pannkakorna. Jag vet, jag blev helt besatt. Jag åt dem igår kväll. Det är alltså, jag vet inte om det är en portion, men barnen, det här blir ju två portioner. Mm. Då är det 4 ägg, 2 deciliter vaniljkvarg och 2 deciliter havregryn. Alltså, right. That's it. Ja. Det är så sjukt. Du är väldigt besatt över få ingredienser. Ja, det är det bästa jag vet. När det är typ så här, 2 ingredienser, då gör jag det direkt. Ja. Alltså, jag hatar när det är för mycket ingredienser. Jag gillar inte det alls. Mm. Så det är nice. Så det ska jag göra nu. Vad annars händer det i ditt liv? Ja, inte så mycket. Det är rätt, vi sa det precis, man är rätt deppig liksom. Ja. Men idag är det sol för typ så här första gången på ett år, känns det som. Så det känns ju bra. Men liksom man är fortfarande kvar i det här deppstadiet. Alltså jag är det, jag vet inte hur du känner. Ja, men jag känner likadant. Ja, alltså man går bara runt här och bara så här, vet varken vad man heter eller alltså. Ja, det gör inte jag. Jag är ju fan aldrig hemma. Nej, nej precis. Du är aldrig hemma. Och nej, alltså jag vet inte. Det bara känns så här, veckorna bara rullar. Mm. De bara går och man så här gör ingenting. Nej. Alltså. Men vi har ju lite roligt planerat framöver. Och jag tänkte, en sak som vi ska filma. Ja. Blir väldigt roligt. Andematt. Ja, det blir kul. Vi ska vi är fyra dit. Stycken som kommer åka till. Till Andemann. Vi är fyra stycken. Det är jag, Jens, Janni och Pip. Varför kan vi inte bara säga? Nej, men vi kommer säga det. Vi kommer ju filma. Ja, vi kör. Så film. Jag skiter liksom lite i henne nu faktiskt. Alltså nu har det gått typ så här, vad är det? Typ ett år. Ja. Snälla någon. Herregud. Men Andemann blir ju väldigt, väldigt trevligt. Det blir väldigt kul. Ja. Det är så peppad. Och så har vi ju fått lite nya familjemedlemmar. Ja. Det är ingenting jag tycker är trevligt faktiskt, om jag ska vara helt ärlig. Lite trevligt där. Nej, alltså det är kul att se Livia glad, absolut. Men det är fruktansvärt fult. Alltså det är fult, det passar ju inte in. Nej, men vi får göra det fint. Ja, nej, och sen tycker jag så här, jag är lite nervös för jag tycker liksom att det är ändå djur vi pratar om. Ja. Och man måste ta hand om dem och de ska liksom må bra. Och så här, jag satt och googlat lite igår, de kan liksom bli sjuka. Ja. Och då är det så här, de måste åka till veterinären. Alltså jag känner inte att jag är där. Nej. Ska jag liksom ta med den här lilla till veterinären och bara, hej, den har typ lunginflammation. Alltså, va? Lite så kan det vara. Ja, men känns det inte som att jag kan det här tillräckligt. Det är nej, lite vi så får ju lära oss. Och jag tänker att det är ganska bra för Livia också. Att lära sig att ta hand om djur. Ja, absolut. Så hon ska ju ta ett stort ansvar. Hon är jätteglad. Ja. Jätteglad. Jag och hon åkte till Örebro igår och hämtade dem. Du får ju nästan visa dem då. Hej älskling. Hej. Hur känns det att vara mamma? Mother of Dragons. Bra. Hur gick resan igår då? Bra. Mm. Var du spänd innan? Ja. Kul. Vad heter de nu då? Den där beige. Den heter Oliv. Och sen den där gula där uppe. Man kanske inte ser. Men den heter Oliv. Vem är det jag filmar nu då? Ja. Oliv. Ja. Och sen den där nere, den som är gul med svarta prickar. Ja, den ligger där. Ja, den där heter Bobby. Och alla tre tjejer. Och sen den längst upp, den heter Olivia. Vad svårt det var att filma dem. Ja. Men det är våra, eller dina ödlor nu. Mm. Kul. Men om man säger, vilken ser mest ut som en leopard? Eftersom det är leopardgeckos. Den där. Den som är under stenen. Bobby. Den kan vi ta fram lite sen, men de ska få chilla lite nu. Ja. Nu måste vi fixa lite snyggt här. Ja, för det här, så här kan det inte se ut. Ja. Det här ser ju liksom. Ja, men det blev lite spontant. Ja. Vadå, ska vi renovera där inne? Skadad husbyggerugg. Ja, vi ska renovera. Nej! Vad tycker du att vi gör? Nej, men inte där inne. Vi måste köpa en växt. Jag har en växt. Alltså, den där växten, Livia. Ja.
Älskling, det måste ha gröna blad. Men ha ett grönt blad. Ja, och sen tycker jag att de måste komma upp lite och ställas på någon bänk. De försöker rimma genom glaset. Ja. Så det måste vi köpa. Och där då maten och det kan stå. Har du visat vad de äter? Nej, det kan du visa. Alltså det är vidrigt. Vart är den då? Alltså det är så vidrigt. Här. Du får ju tänka på att de kanske tycker det är vidrigt det du äter. Ja, men det här är ju fortfarande så här. Alltså, det här ska vi ha i vårt hus. Tänk om den rymmer. Ja, men det gör de ju inte. När jag så vaknar upp på morgonen och bara, vad gosigt. En, liksom, en ödla på den sidan och en så här likmask på den här sidan. Eller det är maggotar. Maggotar. Ja. Vad är det? Så när vi matar de där kattdjuren med på sånt. Som jag får hålla i kassa. Just det. Men det är liksom det de käkar. Ja. Ja. Nej. Men vi måste köpa lite mer växter till dem. Ja, det måste vi göra. Mm. Gör det lite hemtrevligt till dem. Ja, för det är liksom som sagt återigen, det är djur. Alltså de måste ändå få så här... Precis. Man kan inte vanvårda dem liksom. Nej, men de här ska ha ett bra hem, eller hur Livis? Ja. Ja, men det är ju viktigt. Annars så får man sälja dem vidare om man liksom inte vill ta hand om dem. Och så. Det vet ju du. Den har gått runt. Ska vi kasta ödlelådan? Ja. Ja, du får göra det. Här är det Eka. Så, då drar vi. Då drar vi. Fotbollsträning, Livis. Mm. Ja. Är du peppad? Snyggt. Söndagar, nej ja. Söndagar är vår mest hektiska dag när vi kör runt om överallt. Men nu så måste vi åka. Hon börjar om 10 minuter. Ja, skynda. Tack. Det gick ju bra. Ja, det gick bra. Hon kom 1 minut sent, men det var okej. De hade inte startat än. Men nu drar vi hem till... Ja. Då hade ju Selma precis kommit också då i så fall. Ja. Nu åker vi hem till Janni. Och hänger i en timme. Det är det här som blir när man har barn som har aktiviteter så här. Det blir så svårt om man ska göra under tiden. Du vet, ska jag åka hem, då blir man ju hemma alltså 10 minuter. Så måste du åka tillbaka, för nu är det bara en timme. Ja. Det är ju mer på gympan, då är det ju nästan 2 timmar. Så då hinner man ju åka hem. Men nu har vi löst skjuts för henne hem, för vi ska bort på middag ikväll. Ja. Så. Men nu ska jag hämta henne. Så. Här där vi är nu. Ja. Ja. Det är så långt bort vi kan tänka oss att köpa. Ja, det är det faktiskt. Alltså, men jag tycker ju att det är för långt. Men samtidigt är det ju så här, du får ju så mycket mer hus här för pengarna. Ja. Och man får ju börja tänka så. Alltså vissa tycker ju kanske att läge är viktigare. Vilket jag egentligen tycker. Medan du tycker ju att du... Alltså lite mer hus, eller hur? Ja. Och sen är det inte så viktigt för mig om det handlar om 5-10 minuter till med bil. Så då får vi köra på ditt spår. Ja. Eftersom att det är viktigare för dig. Seriöst, jag kan vara snäll ibland också. Det är helt sjukt. Ja. Spännande. Vi kan ju kompromissa ibland. Ja. Lite ändå. Men... Ja, det blir bra. Ja. Tänkte du säga men? Men hade det varit superviktigt för mig med läge, då hade vi ju kört på bättre läge. Men jag gillar området. Alltså det är väl det. Jag tror att mitt problem är att jag, när jag inte känner igen grejer, så har jag lite svårare för det. Ja. Men nu när vi har varit här hos Janni och sådär, då blir det liksom att jag inte kan acceptera det. Ja. Förstår du? Jag tror det är det handlar om. Ja, det handlar lite om att jag inte gillar ställen och saker som jag inte känner igen så. Nej. Så... Men det blir nog bra. Ja, nu går vi hem och tar en kaffe. Ja. Hos Janni. Det här är ju ett projekt vi har fått följa lite på håll. Ja. Det har gått väldigt fort. Jag vet inte om man ser sig. Det är väldigt, väldigt fint skulle jag vilja påstå. Ja, men lite coolt stuk på det faktiskt. Med en enplans... Ja. Ja. Det enda jag inte gillar, jag vet inte varför egentligen, det är de här pålarna det står på. Jag vet inte varför jag inte känns gillar... Känns osäkert. Ja, jag tror att det gör det. Det känns lite risky. Ja, knacka på du. Jag tror det är ganska lugnt. Ja, men det är säkert det. Men vad är det jag inte gillar med det? Det kanske jag inte ser liksom... solid ut. Vad betyder det? Alltså att det inte är solid. Alltså det är... Ja, nej, men det känns som att det typ är så här en nödlösning. Ja. Förstår du vad jag menar då? Aha. Alltså att det är typ så här, okej, vi gör det här så länge. Aha. Känns inte klart. Det känns liksom lite... Och lite aj, varför en gren i hålet? Det känns lite risky. Typ, på något sätt. Men det är det inte. Ja.
Typ så här, skulle det bli en liten jordbävning, vilket det aldrig blir i Sverige. Det vet vi inte. Det vet vi inte. Nej, vi såg ju en film igår. Åh, gud, ångest genom hela filmen. Den heter Avgrunden. Ja. Nu säger alla sett den, för den låg etta på Netflix. Men alltså, hemskt var den. Speciellt någon in i tunneln, du vet, saker rasar. Alltså, jag tror att jag har klaustrofobi. Också. Alltså när jag tänker, ja, och också. Det går bra för mig då. Nej. Åh. Hej! Ja, men lite hetsigt där inne. Det är lite hetsigt. Ja. Ja. Lite får vi inte riktigt filma där inne heller. Så att, Vart? Exakt, Valle. Exakt. Kom nu drar vi. Vi cool tröja. Om 5 minuter. Du får inte vara sen och hämta. Nej. Det är en grej att vara sen och lämna, men inte hämta. För då står ju hon där själv. Jag kan inte tänka mig något värre. Varför står det ett hockeymål här? Precis en ödla igår. Jag vet inte vad Janne håller på med. Hockey, spelar hon hockey? Hör ni vad jag sa? Jag fick en precis en ödla igår. Du fick en ödla igår, vi har den visat er. Jag vet. Så, men nu drar vi. Jag bara säger som vet att det är en ödla. Om de inte vet vad det är för djur. Direkt tillbaka till löparen. Ska vi se hur länge det håller? Ja. Jag tippar på ungefär 2 veckor. Jag tror också det. Min nu? Nej, ingen svar. Du vet, i så här classic så går man bara förbi och bara, men ödlan då? Bara, nej, jag orkar inte. Nej, precis. Så vi tar att vi inte ska få hund. Ja. Hello, Mickis. Hello. Dag 2 i vloggen. Dag 2, det blev för mörkt igår. Ja. Som vanligt. Vi glömde faktiskt kameran också. Ja. Vi drog och käkade på Stella Pizzeria. Ja, det var nice. Ja, det var Nacka strand. Det var trevligt. Det var trevligt med en massa kompisar. Ja. Ja. Det var skoj. Så nu är det måndag. Ja. Jag har varit och klämt lite på kontoret på morgonen. Mm, och jag har food preppat. Ja. Visa vad jag har food preppat. Ja, det kan jag. Jag tycker det är så nice att göra det på måndagar som man har. Nu var det inte jättemycket, men det tog ju typ 2 timmar. Mm. Det har jag gjort kokosbollar, barnen. Ja. Korvstroganoff. En köttfärssås med, vad heter nudlarna? Shirataki. Shirataki nudlar, tror jag. Broccoli, ärtor och sen till Livia spaghetti och vanlig köttfärssås. Ja. För hon får inte äta de nudlarna. Jag tror inte hon får det i alla fall. Nej, det vet jag inte. Nej. Och sen köpte jag ju en sån god grej. Nu vet jag inte varför jag ligger här i, men det är för att jag äter dem här tillsammans. Hur taggad är du inte på det här? Gillar du det? Alltså en blodpudding? Radhusbiff. Va? Kallas det inte det? Nej, jag har ingen aning. Jo, men radhusbiff. Jaha, är det? Jo, men på 80-talet kanske inte de som bodde i radhus hade så mycket pengar. Jaha, men jag är inte så gammal så att jag minns det. Okej, okay, jag är 3 år. 3 år ingen bil. Men ändå, det är inte jag som fyller 40 nästa år. Nej, du. Nej. Det var du som sa det till mig, ja. Ja, du fyller 40 nästa år. Ja, det är helt sjukt. Det är helt var otroligt. Var sprang tiden iväg? Jag känner mig inte som 40. Nej, och du, alltså, det känns inte som att du... Alltså 40 för mig är... That's old. Ja. Men det var samma sak som 30 var när jag var yngre. Jag vet, jag var ute och festade mycket när man var yngre. Och då tänkte jag alltid på så här, de som var 30. Det här kanske är jättetaskigt att säga. Men när jag såg dem ute liksom, då tänkte jag så här, gud, gå hem till din familj. Alltså, vad gör du här? Nej, men jag tänkte så, när jag var typ bara så här 22-23. Ja, men är det inte lite så då? Också. Jo, kanske, men ändå, om jag går ut nu. Det är inte så att jag tycker det skulle vara nice om typ en 23-åring sitter där och bara, åh gud, vad tragiskt att den här tjejen. Men det gör de ju, det vet ju. Ja, men det känns hemskt, då är jag den som står ja. Där. Och bara, woohoo! Och de bara, gå hem till din familj. Man bara, nej, varför får inte jag vara ute och festa? Du ska hem till din familj. Ja, men det behöver ju inte vara, jag är fortfarande jag. Jag behöver inte vara så bara för att man är mamma så bara, ja, det är allt jag är. Jag är bara mamma. Jag ska vara hemma i mitt hus som är min familj. Ja. Bara hell no. Jag vill gå ut också. Du ska kolla på Melodifestivalen. Nej, och äta usch. Snabbt. Alltså jag kräks. Ja. Jag vill också kunna gå ut. Och festa. Varför det? Jo, för att det är kul. Man känner att man lever. Var du inne i en sån period? Nej, jag behöver inte gå ut och festa. Men jag menar mer att jag vill kunna göra det om jag känner för det. Ja. Utan att typ så att någon du vill ska ha sitta... valmöjligheten. Ja, men att någon ska sitta och bara typ så åh, vad tragiskt. Mm. Okej, men nu ska vi podda. Ja, det ska vi göra. Det blir kul. Och vi har fått in lite roliga... Ja, frågor. Nu börjar det rulla in lite frågor. Det är kul ju. Vad tycker ni då? Ja, ni som har lyssnat. Kommentera. Och har ni inte lyssnat så får ni faktiskt ja, då måste ni lyssna. Ja. Jag tycker det är skitkul i alla fall. Och sen då säger jag tack till alla som gett oss bra feedback. Mm. Riktigt bra. Men bra, då sätter vi igång. Mm. Här har vi
poddstugan. Jag är redo. Dagens. Mitt nikotintuggummi ligger där. För man kan inte prassla när vi poddar. Nej. Nej. Och ska inte du ha någon kaffe? Jag har tagit kaffe. Nej, alltså jag kände att jag drack liksom en kaffe i morse och sen drack jag en till och så bara över och kräkas med kaffe. Du såg ju hur mycket jag skakade nu när vi kände. Ja, du har druckit alldeles för mycket kaffe idag. Men en till kan inte. Ja, men jag kan ta en sen vid typ två. Ja. Nu var klockan 11:45. Då sätter vi igång. Nej, men kul, Mikis. Jag skulle spela in en timelapse. Det blev slow motion istället. Alltså, om du skulle titta på den där i slow motion, nu spelar du in i över en timme. Ja. Alltså, då är ju den typ. Den måste ha stoppat, för den slutade på 3:36. Alltså, timmar som inspelat. Aha, det blir 3:36. Kul. Ja, vi får se om jag löser den. Mm. Ja. Nu ska jag bara skicka iväg podden. Hur gick det då? Jag tycker det gick bra. Ja. Alltså jag tycker det är så kul. Det var lite mer spice än avsnittet. Ja, men det blir ju det. Det här är ju min tanke också, eller så här, vår tanke väl. Att det ska bli lite mer så här, alltså som vi är. Första avsnittet är alltid lite så här, man vet ju inte hur. Jag känner lite att du skruvar på dina grejer lite mer. Tycker du? Ja, men så här, vi pratade om att vara sjuk. Mm. Och då säger du till exempel att jag ligger och sover i 14 timmar. Ja, men så du skruvar på den grejen. Ja, det, men det är ju aldrig mer än 13,5. Man måste kunna krydda lite. Ja, det krydda. Ja. Jag älskar att krydda. Jag sa ju igång aldrig sanningen för bröd. Nej. Förstör en bra historia. Ja. Nej, för jag tänkte till och med när jag pratade typ med Janne om så här, jag bara alltså flygplanet var så fullt. Det var så fullt, va? Så alltså vissa fick liksom stå. Janne bara nej. Förstår du, det är där jag är. Jag kryddar liksom lite. Ja. Men jag gillar det. Alltså jag tycker så här, du måste förstå hur fullt det var. Ja. Då förstod du. Det är rejält fullt liksom. Yes box. Eller hur? Okej, nu vill du att jag ska hålla i nödla. Det vill jag. Ja. Ska jag hämta den till dig? Nej, men vi kan gå ner då eller? Nej, ta upp den. Nej, men varför det? Jag tänker om jag tappar den och så ska jag springa. Alltså, det då hoppar du. Gör suicide. Men gud, jag är stressad. Kan jag bara få ta den? Oj, du svettas till och med. Men jag gillar inte reptiler. Jag har ju sagt det. Ja. Jag tycker att de är obehagliga. Alltså, både ormar, ödlor. Ja. Alltså, ska jag berätta vad min kompis Nikal sa? Ja, att du redan hade en skräcködla. Han är ju så rolig, verkligen. Är det? Om du inte skrattar är bara elak. Ja, det kan vara det. Men de ligger ju och sover nu, stackarna. Ja, just. Ja, de ligger och sover. Ja. Men vet du vad, Mikis? Då väntar vi till barnen är hemma och tar dem ikväll. För de är ju nattaktiva. Mm. Så att på dagarna så sover de. Så nu precis. Borde de faktiskt få vila. Ni synkar inte direkt. Jag synkar med ödlarna. Ja, jag synkar inte. Det är det här jag menar. Vi är helt olika. Ja. Total opposites. Men ni båda är kallblodiga. Förlåt, kallhjärtig är du. Du är så sjuk i mig typ. Ja, nej okej, okay, så vi låter dem vara. Ja, men då ska jag tillbaka till jobbet. Ja, och jag ska också fortsätta jobba. Lekte du sköldpadda? Jag lekte sköldpadda. Sköldpadda gillar jag. Ja, men det ses vi sen. Ja, det ses sen. Är du redo nu, Mikis? Nej, men jag vill inte, jag vill kräkas. Men den är så sen. Det är så, pappa, det är så du. Ja. God. Den är så söt. Nej, men gud, ska jag få ta med den där, eller? Jo, jag har gjort det. Kom hit. Ta försiktigt. Börjar den bli grön, eller? Nej. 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 Jo. Nej. Jo. Mamma. Nej. Ta bort den. Ta bort den. Jag ska inte ta bort den. Ta bort den. Ta bort den. Alltså, mamma. Fixar inte alltså, jag är ledsen. Den är duktig på att klättra. Ja. Men ska du testa hålla? Nej, men jag klarar inte. Men du kan göra det. Nej. Kom igen, Mikael. Men man klappar den så. Nej, men jag fixar inte det. Gör det. Han gör så. Jag tror inte den gillar kameran där. Pappa, den gillar inte att du filmar den. Nej, inte det. Du är för nära kanten nu. Nej, men jag fixar inte. Men mamma. Det känns som att den håller på andra färg. Tycker jag. Kolla svansen. Nej, men det har de alltså, inte här. Vad tänker du att det skulle ske? Jag är ju rädd. Lika rädd som jag. Men vad är det du vill att jag ska göra? Bara men hålla i den så att du blir kompis med den. Eller mamma, bara klappa. Det här är ju ditt husdjur nu.
Nej, det är absolut inte mitt. Det är Livias. Va? Det är inte mitt, det är Livias. Stängde du där nere förresten? Det var du som tog ut den. Nej, det gjorde jag inte. Spring ner på vatt! Spring! Skrik inte i närheten av den. Men folk skrik! Här. Så, nu har jag klappat den. Ska du inte hålla i den? Nej. Jag gick in med inställningen absolut att jag skulle göra det. Ja. Pappa, den gillar men inte jag mig just den här. Nej, alltså. Tufft. Tufft, Mickis. Känns det inget bra, eller? Hur känns det för dig, Lise? Alltså, jättebra! Ja. Ja, men det är jättemysigt för dig. Alltså, jag är jätteglad för din skull. Men jag vill ju inte hålla i den. Alltså, då behöver inte jag göra det, tänker jag. Eller? Hur känner du? Shit, vad ögonblissen. Ja, men spelar det någon roll om jag håller den eller inte? Den ser faktiskt lite ledsen ut. Mm. Kanske därför den... Håller en kamera i fejset. Nej, du får inte gå dit. Nej. Den är jättesöt, men det är ingenting jag... Men det är så här det är med djur. De älskar att komma till mig. Ja. Djur älskar att vara till mig. Ja, för du inte gillar djur. Ja, men vad är det då? Det är ju jättekonstigt. Det är nej, men jag retar inte dem. Jag är ingenting med dem bara. Men jag tror att de vill typ så här. Alltså i alla fall hundar brukar komma till mig mycket. Mm. Och det kan ju vara att de typ vill visa att de är snälla typ. Ja. Eller? Mycket möjlighet. Men reptiler generellt har inga känslor. Enligt min pappa. Ja. Så att. Så den blir varken ledsen eller glad. Nej. Men kul är det. Jag är jätteglad för din skull. Mm. Jag är jätteglad för Ödlans skull. Ja. Ja, som har kommit till dig. Åh, nej. Eller hur? Nu känns det som att den vill rymma lite. Pappa, här. Den kommer till mig, tror jag. Ja, men jag tror den vill vara med dig för att du har kameran. Tror du det? Ja. Oh. Nej. Okej, ska ni lägga ner den i buren igen då? Ja, det ska vi. Mm. Så du kan äta lite middag. Jag vill nog gosa lite. Ja, du kanske vill gosa och leka lite. Ja, jag vill gosa och leka lite. Men med det så tackar vi för det här avsnittet. Mm. De här kommer ju hänga med nu ett tag. Mm. Men vi kan ju göra en annons redan nu då. Att om några månader, om det är någon som vill köpa 3 ödlor. Då kommer jag sen med. Jag med. Ja, men jag tänkte mig när du har tröttnat på den. Jag. Kommer, alltså. Nej, men Livia. Du kommer aldrig tröttna på den. Det tror jag inte det. Tror du att jag kommer tröttna på den? Jag tror det. Ja. What? Pappa, vad tror du? Pappa. Jag kallar dig pappa, det är absolut inte. Älskling, vad tror du? Jag tror att du kommer kanske tröttna på att mata dem och städa bur och grejer. Nej, städa bur, de bajsar inte ens. Jo, de ska göra det, annars mår de inget bra. Men de bajsar, de hade inte bajsat idag. Nej. Exakt. Okej, men då ses vi nästa vecka då. Mm. Ska du säga hej då, Olive? Hej då! Hej då! Ska den här också säga hejdå? Ja, säg hejdå. Bobby. Ja, men ta den. Nu kommer den rymma snart. Nej, mamma, den kommer inte. Kan vi lägga i den i buren nu? Nej. Jo. Bra, hejdå. Hejdå.